Så det gör ju att folk tar ju såna här grejer liksom. Ja, men då kan man vara några år i Finnmark eller Troms eller Bodö eller någonstans. Det spelar liksom ingen roll. Ja. Du kan ha kvar ditt hus och du får ju åka hem. Ja. Och så har de 36 gånger tur och retur. Jaha. Och, då, och det, så, det gör vi till slut. Nej. För det är ju tjänsteresor och grejer också liksom. Ja. Det är ganska mycket. Ja. Så de åker ju hem varje vecka. Mm. Mm. Om det inte är övning eller något. Men då måste man vara där ändå. Så det spelar ju liksom. Mm. Sen är det ju, ska man ju fiska. Och sen ska man gå på tur då. Ja, just det. Så nu när vi var kvar förra helgen, då var jag och min finske kollega kvar då. Ja. Ja, då hade han varit ute och fiskat och fångat sej då. Så då lagade han ju mat och bjöd han på sej då. Ja. Och sen så frågade jag norrmännen, ja, vad har ni gjort i helgen? Ja, men jag har varit hos Janne och käkat sej då, som han har fiskat i Sandströmmen. Det var ju liksom 10 poäng direkt. Ja, sen var vi på tur i Valvika då liksom. Ja, bra. Då är ni godkända för den här helgen. Då har vi gjort det vi skulle. Ja, men, och när vi åkte ut då, så sa min kollega från Finland, bara, det är bilar överallt som bara gör det. Bara, ja, men de är ute på tur. Ja. Så det är liksom, han var helt chockad. Bara. Det var helt fullt på parkeringarna. Liksom, och folk var ute och gick. Det var de som knappt kunde gå som var så här stora. Liksom, de töltade fram med spade och ink och grejer. Och, nej, det var självklart. Ja. De är väldigt mycket för såna här äventyr och grejer. Ja, ja. Ja, nu frågar jag en kompis också som är på båt som jag jobbar här. Och frågar honom så här, vad ska du göra nu i helgen? Nej, då åker jag och familjen, så har han småbarn och fru. Då åker vi upp till Nordkap. Ja, men vi är ju ändå nästan på stan. För han är från Bergen. Han tyckte att är man i Bodö, då är man i alla fall minst halvvägs. Ja, så då ska de köra då. Jag vet inte hur många mil det var, men jag tror det var 100 någonting. Nej, det var inga problem, det körde så. Så det här han berättade hur han tänkte. Och så var det ju en eller två dagar i Nordkap. Sen skulle de köra genom Sverige. Så på lördag skulle de stanna och handla i Haparanda. Det var målet. Här kommer försörjningen till Norge. Försörjningen till Norge, godstågen. Det är vi som kör ju Nordnorge. Ja. Mesta går igenom här. Ja. Och så kommer det in. Alltså det är ju inga problem att gå ner i tunnelbanan i Stockholm. Det är ju rätt som helst. Det klarar alla. Ja. Enda problemet kan vara att man går upp i fel uppgång. Men det är inte så jävla svårt. Det är ju ner igen på andra sidan. Det är värre när man är ute i skogen. När det händer saker. Min granne där i början kan berätta, det var ju någon timmerbil som körde av vägen och han var först.